I didn't send world server down. Can I some retrieve character list? Error. Okej nu, de breder nu. Då har ni oss som drar oss hit. Du ska dessa gruppen först, Sellion, så att du drar oss i mitten. Beware. Nej! Han. Nej! Samman då, samman då, samman då. Jag tar höger. Och så lyssnar vi ihop här, kulen. Vad gör du? Fan vad stora bollar. Hur skulle jag vara vänster? Lund skulle jag vara vänster ju. Alltså hur fan ni tre, hur fan ritar vi en snopp? Det var ju perfekt, det skjuter till och med ut med en substans. Hur gör den? Upp på väggarna? Skjuter ut med en substans. Beware. Nu, nu. Jag tar med mig. Jag har höger på kulen fortfarande. Ska vi köra? Då måste man göra Caduceus megabollar. Ja. Nu har en tredje person här nere, vad fan? Jag ska springa bara och heala mig, kör. Det blev faktiskt jävligt bra. Men du, den snyggaste penisen jag ritat hittills. Beware. Då hela servern håller på att lägga av just nu. Jag är så klart av. Nej, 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 det är...